Ja, hej och välkomna. Jag och Sandra ska alldeles strax berätta om hur ett samarbete mellan arkiv och museum kan vara. De här frågeställningarna tänker vi att ni kanske också känner igen er i. Och de ska vi återkomma till i den här presentationen. Och vi ska strax berätta vem vi är också. Men hur ska man hinna med allt som pedagog? Och det finns ju inte mer pengar. Så kan jag ju inte allt. Och så är jag ju ensam pedagog här hos oss. Det är saker som förenar mig och Sandra i våra arbeten. Vi ska återkomma till svaren på de här frågorna. Och vilka är då vi? Här ser ni oss. Jag heter Anneli Rundström Karlsson. Och det är jag som är till vänster i bild med svarta glasögon. Här ser ni oss i 40-tals skrud när vi arbetar med ett program som vi kallar för Forskarbyrån. Det är ett historiskt och fiktivt detektivkontor kan man säga, med starka historiska inslag av arkiv, släktforskning, fantasi och en hel del nostalgi för de äldre som besöker oss. Men främst är Forskarbyrån för barn i alla åldrar. Men för oss äldre så minns ni säkert hur kul det var att leka kontor hemma. Och det är det vi gör mycket här. Här får man prova att skriva på skrivmaskin, häfta papper, stämpla och sortera väldigt viktiga dokument i pärmar. Och inte minst hitta gömda dokument och ledtrådar för okända personer. Jag heter alltså Anneli Rundström Karlsson och jag är arkivpedagog på Folkrörelsearkivet i Västerbotten. Och jag sitter i Skellefteå och vi har två olika arkiv på Folkrörelsearkivet. Ett i Umeå och ett i Skellefteå. Vi är ett litet enskilt arkiv med tre anställda här i Skellefteå och vi har också ett bokbinderi med en anställd. Och vi arbetar ju först och främst med att samla in och bevara, förmedla föreningars historia. Som på många sätt berättar om den lokala historien här i Skellefteå. Men vi har också hand om kommunerna Malå och Norsjö som ligger nära oss här. Och mycket av det vi har i våra arkiv handlar om demokratins framväxt. Och väldigt mycket mer än bara de rikas historia. Mycket av folkets historia finns hos oss. Sen 2012 har vi haft arkivpedagog här på Folkrörelsearkivet. Och det är en delad tjänst som arkivpedagog och föreståndare. Så ungefär halvtid jobbar man som pedagog. Och jag har haft den här tjänsten sedan 2018. Så det är lite mer än 5 år. Min bakgrund är att jag har jobbat 15 år som hemslöjdskonsulent. Och det är min första utbildning. Och då har jag jobbat i länet främst med barn och unga här i Västerbotten. Men sen gick jag en utbildning till som heter kulturarv och museer, alltså museologi på Umeå universitet och hamnade då här 2018. Du Sandra då? Ja, Sandra Marklund heter jag och är utbildad språklärare och har jobbat som lärare i 13 år med allt från förskoleklass upp till folkhögskola. För ungefär ett år sedan så jobbade jag på Folkrörelsearkivet med ett projekt där samtidigt som jag var lärare på folkhögskola. Och sen i augusti jobbade jag på Skellefteå museum som museipedagog. Och Skellefteå museum är ett lokalhistoriskt museum. Och vi har ju då Skellefteå, Norsjö och Malå kommuner, precis som Anneli har på Folkrörelsearkivet. Vi jobbar på Nordanå och det här är vår arbetsplats. Så här ser entrén ut till museet och museet är som i den här första byggnaden som man ser. Där finns även Folkrörelsearkivet som ni kommer få höra om. Det här byggdes 1916 och det är en gammal samskola. Här är det. Ska vi se. Sådär. För platsen som vi jobbar på tror vi har väldigt stor betydelse för hur vi samverkar och samarbetar. Att den här platsen Nordanå möjliggör och skapar öppningar för olika typer av samarbeten. För här finns Folkrörelsearkivet som ni ser här på pilarna. Det finns museet, en ganska stor del av det. Men det finns också ett stort friluftsmuseum, en lekpark och en mängd olika andra verksamheter. Ett exploratorium heter det, Science Center för natur- och kulturvetenskap. Och slöjdverksamhet. Så det här området, och som också är centralt i Skellefteå,
tror vi är väldigt viktigt för att hur vårt samarbete har kunnat bli. Och så sitter vi väldigt nära varandra rent fysiskt. Det är bara några trappsteg ifrån varandra, även om vi har två olika verksamheter. Mm. I det här huset finns också någonting som heter Forskarrum Nordanå. Och det är en mötesplats för lokal historisk forskning och berättande. Och det är ett samarbete mellan Skellefteå museum, oss på Folkrörelsearkivet och Företagsarkivet som också finns här på Nordanå. Och det är vad man kan kalla ett arkivcentrum eller en forskarsal på arkivspråk. Och för allmänheten är det här då en plats där man kan få hjälp med frågor om lokal historia. Man kan beställa fram dokument, arkiv och lokala tidningar. Eller också bara sitta ner och läsa. Men här gör vi också ganska mycket programverksamhet. Så det finns föredrag och andra aktiviteter. Man kan gå kurs i släktforskning och så här. Så vi samverkar med släktforskarföreningen och så. Men hit kommer ju också skolklassen för att ha visning eller skolprogram. Och de mindre barnen kan komma hit när det är K-dagsöppet med mormor för att pyssla med arkiven. Eller delta i forskarbyrån. Den kan vi också ha här på plats. Och för mig som arkivpedagog är just forskarrum den lokal som jag först och främst kan använda när jag tar emot grupper. Lokalen är indelad i flera olika utrymmen så det finns liksom plats för en hel skolklass också och föreläsningssal. Och du Sandra ska nu få berätta mer om museets senaste satsning som berör oss båda två. Ja, och för ungefär ett år sedan då invigdes museets nya basutställning som berättar då om Skellefteå, Norsjö och Malås 10 000-åriga historia. Och där har Folkrörelsearkivet hjälpt till med material om folkrörelserna och även föreningslivet. Och även skrivit lite fördjupningstexter till det. Så här har det lokala arkivmaterialet fått en naturlig plats i historiebeskrivningen. Mm, då tar vi de här orden nu igen. De här frågorna som kom upp när vi skulle ha seminariet ligger liksom till grund för det vi berättar om. Hur har vi då löst de här frågorna? Det är det vi ska prata om nu. Så hur har vi jobbat med dem? Vi ska börja med att ni ska få se några liksom, programsamarbeten som vi gjort. Så ni får lite bilder i huvudet och faktiskt lite mer roligt att titta på. Mm. Och den där skolprogrammet som heter Människas minnen, där får barn i årskurs, eller barn i årskurs 4-6 leka lite arkivpusslande, eller ja, pussla efter en tidslinje med bilder och dokument om en människas liv. Det är konfirmationsfoto, förlovningsannons och vykort och telegram och en dödsannons och så vidare. Och då får de försöka fundera, vad är det här för minnen? Vad blir det här för människa? Vad är det som har hänt? Men de får också fundera själva, vad är de sparar för någonting? Varför och hur sparar de då? Finns det på ett moln? Och vad är viktigt att behålla? Men det är också frågor som tas upp som handlar om lite kontroversiellt innehåll. Så. Och vägen till arkiven är någonting som är ett doktorandprojekt tillsammans med Luleå universitet. Det är några klasser som kommer på besök och då får de se själva vägen mellan arkiv och magasin och utställning. Så de får träffa museets arkivarie och Anneli på Folkrörelsearkivet och så får de en guidad visning av mig i basutställningen där de får se hur det här materialet som de har fått titta på tidigare, hur det visas upp i utställningen. Och syftet är att eleverna ska få med sig lite mer kritisk källkunskap. Och kampen om rösträtt och kamp och kalas, ja, det är för olika årskurser. Och eleverna får en historisk och lokalhistorisk förståelse för hur tidigare generationer har gjort sina röster hörda, vad de har saknat och velat ha och hur gör man idag. Mm.
Vi har också lite fritids. Precis. Vi jobbar ganska mycket också med barn och unga på deras fritid. Och ibland hänger det här ihop. Att sånt vi kanske börjar med att göra för barns fritid kan vi nyttja sen i olika skolprogram. Så på många sätt så gör vi som sagt verksamhet för besökare på deras fritid. Både i museets lokaler, i forskarrum Nordanå, men även på VIFT. Om vi är ute på till exempel en barnkulturdag som jag ska berätta mer om. Och då är den här forskarbyrån som ni ser där till vänster ett typiskt sådant exempel. Då vår verksamhet, arkiv och museer skulle slås, eller vi ville slås ihop för att kunna ta med oss en känsla av museum och arkiv till en ny miljö. I det här fallet var det alltså en barnkulturdag på vårt nya kulturhus mitt i staden. Det här var 2021, så det var alldeles nyinvikt. Och hur skulle vi ta med oss vår verksamhet till det här ultramoderna Sara kulturhus? Hur kan vi sticka ut? Hur tar vi med oss kulturarvet till en ny plats som inte är vår vanliga miljö? Och då hittade vi på forskarbyrån, det jag berättade om i början där. Och den kan man kan läsa mer, jag kan prata hur mycket som helst om forskarbyrån. Men man kan läsa mer om det på arkivpedagogen.se där det finns en liten metodbok för forskarbyrån. Och just forskarbyrån har vi kunnat använda på många olika sätt och även med skolklasser. Väldigt lyckosamt. För det här handlar både om personforskning och liksom att titta tillbaka i historien, hur det har varit. Något annat som vi ibland jobbar med på fritiden, det är något som museet gör som heter Söndag på museet, det här orangea där. Och det är att man gör liksom extra verksamhet på söndagarna. Och då är vi på arkiven också inbjudna att kunna göra olika program på de här söndagarna. Olika pedagogiska workshops, vi kan göra föreläsningar, guidningar, lite vad vi vill. Och det vi har märkt med de här söndagarna på museet är att vi märker av den här inflyttningen som pågår väldigt mycket i våran stad just nu. Att hit kommer de här alldeles nyinflyttade som har helt nya språk för oss. Så det är liksom ett sätt att fånga in alldeles nya besökare. Längst ner ser ni något som vi har börjat jobba med under året som heter knep, knåp och kunskapsdag. Och det är helt enkelt sådana här K-dagar som skolan har. Att vi tycker att de där K-dagarna ska vi försöka hålla öppet för vuxna med sina barn. Och det är inte alltid att föräldrarna kan vara lediga, så vi märker att här kommer man gärna med mor och farföräldrar. För det kan ju vara en helt vanlig måndag eller en fredag eller så som man vill göra någonting tillsammans. Och då har vi K-dags öppet och försöker ha liksom olika workshops för målgruppen i huset. Sen gör vi saker tillsammans när det kan vara en utställning som ska invigas eller andra dagar som uppmärksammas. Kulturarvsdagen till exempel kan ju vara en sån sak när vi kan samordna vår verksamhet på fritiden för barn och unga. Ja, varför samarbetar vi då? Ja, men det är väl, vi gillar ju att jobba ihop och vi vill gärna hjälpa varandra. Det går lättare med det mesta. Ja, men man kanske bara behöver gå på toaletten eller ta lunch och så. Då kan man byta av eller så där. Man går och hämtar nya saker eller så. Man lånar saker av varandra helt enkelt. Men att bolla idéer och tankar är också viktigt. Och det finns en röd tråd och naturlig koppling mellan oss, även fast vi har olika huvudmän. Men vi tycker att vårt uppdrag kring kulturarvet ser liknande ut. Och i vår kommun är vi de enda som jobbar med kulturarv och vi jobbar ju dessutom i samma hus. Och sen det här huset som vi återkommer till här, det här området Nordanå, själva huset har ganska långt tillbaka goda erfarenheter att jobba pedagogiskt och ha olika pedagogiska samarbeten. Inte bara arkiv och museum, men från 2008 så har det funnits en mängd olika kulturpedagoger i huset som har jobbat här. Och då kan det handla om drama, media, konst, slöjd, dans, förutom vidare museipedagoger och arkivpedagoger. Och liksom en tanke från våra olika huvudmän att de som finns här i huset försöker samarbeta och göra saker. Och det har gett väldigt mycket spännande resultat sen dess. Så vi har liksom en erfarenhet i huset. Sen byts det ju människor och till exempel Sandra är ju ny. Men då för jag ju med mig kunskaper och idéer om att det går att samarbeta.
kring en mängd olika saker. Men bland annat har vi gjort en sagofest som biblioteken gör för alla femåringar, bjuder dem in till området. Och då jobbar man utifrån en barnbok som biblioteken har valt ut. Och då är det upp till oss pedagoger att tänka ut hur kan jag använda liksom mitt arkiv eller mitt museum till att göra något för barnen kring den här barnboken. Och det gör ju att man får väldigt mycket kreativt tänkande och skapar väldigt mycket nya olika saker. Så att även om vi idag bara är två kulturpedagoger kvar i huset så finns det här tänket kvar. Vi fick ju det här nya kulturhuset i Skellefteå, så då hände det en del på den här kulturpedagogfronten, att vi splittrades lite grann. Mm. Och genom att samarbeta så sparar vi faktiskt väldigt mycket tid, tycker vi. Vi delar på och hjälper varandra med upplägg av verksamheten, då det inte räcker till liksom att skapa nytt inför varje gång man har en aktivitet eller workshop eller så. Och det här gör att vi kan möta fler elever och besökare när vi är två stycken. Mm. Och bara kort, vi har ju det här Forskarrum Norden och det är ju ett delat ansvar som vi har. Och där lägger vi ju program, vi är en stor grupp som lägger liksom program varje termin för olika saker som ska hända där. Och gör olika pedagogisk verksamhet. Så Forskarrum Nordanå är ju en stor del av att vi också samarbetar. Mm. Och våra respektive verksamheter, de har ju lite olika föremål och arkivmaterial som går att visa och användas av när vi är tillsammans. Och det bildar ju en fin och snygg helhet. Och det kan berätta och lära eleverna med lite olika ingångspunkter. Jag tänker att om en elev blir intresserad av sitt fotbollslags historia så är det möjligt att den här personen får upp ögonen för olika verksamheter som finns. Mm. Och en viktig sak också slutligen till varför vi samarbetar, det är ju för att vi är väldigt olika, vi har olika kunskaper, främst jag och Sandra nu då som ska berätta om det. Vi är bra på olika saker. Sandra har sin gymnasielärarbakgrund, koll på läroplanen, vet hur skolan funkar, har ett bra kontaktnät. Jag däremot har aldrig jobbat i skolan som lärare. Men jag har helt andra erfarenheter av att arbeta pedagogiskt, både lokalt här med en mängd andra kulturpedagoger, men också ute i Västerbottens län, där jag har jobbat i många år. Och har ett stort nätverk då med andra kulturarbetare, kulturskolan, biblioteken, som jag sa. Vår länsteater finns här i Skellefteå, som vi också genom åren har byggt upp ett samarbete kring, att de vet om att vi finns. Att man samarbetar och träffas på såna här gånger som barnkulturdagen till exempel. Så att vi vet om varandra. Vi är ju inte en så stor stad ändå. Men tillsammans lägger vi ihop våra tankar och idéer och föremål och bakar ihop till ett program som vi bägge liksom tycker om och gillar och tror på. Mm. Och det här samarbetet, ja, det är ju främst kanske när det är större grupper också som vi samarbetar. Och museet och exploratoriet, vi tar emot kanske lite större bokningar av skolklasser och det finns inte möjlighet att ta emot dem själv, så då delar vi, ibland så delar vi alla får en grupp så att alla får en lärosam tid sådär. Men det kräver lite planering och sådär för att få ihop det, men det kan ju låta väldigt enkelt så där att vi delar på grupper, men det händer några gånger per år kan man säga. Det är inte så att vi gör det varje vecka. Men som ni ser bakgrunden på den här bilden, det är det här Science Centret. De tar ju emot jättemycket barngrupper dagligen. Och ibland blir det extra mycket och då kan de höra av sig och så samordnar vi och gör något bra tillsammans. Så. Just det. Jo, men precis det du sa också, att när flera pedagoger behövs. Och det här ser ni i bilden från den här sagofesten just. Och där har vi samlat, det är vi flera pedagoger, det är bildpedagog och arkivpedagog och konstpedagog som gör ett arbete kring att bygga järnväg. Det här bygger de Norrbotniabanan, de här femåringarna. Och då har ju vi från arkiven tagit fram gamla bilder på järnvägar och tåg och så bygger de det tillsammans och skapar också konstverk med små tåg som de får måla där bak på borden. Och så är det med Nordanå. Det finns säkert mängder av sådana verksamheter runt om i landet att
det här är en plats där det är ganska mycket olika kulturarrangemang. Man vill gärna förlägga olika arrangemang på den här platsen. Och det är sådana gånger då vi har behövs verkligen att samarbeta för att kunna samordna oss och dels ta emot väldigt mycket barn under kort tid. Och som Sandra sa tidigare, kunna bemanna. Man behöver ta en paus och komma ifrån en stund. Och så där. Så då har vi en mängd olika sådana verksamheter. Och det ser inte alltid likadant ut från år till år. Just nu är det här sagofesten pausat. Men då händer det andra saker. Där vi liksom är en del av Nordanå. Och det här samarbetet tycker jag skapar en bättre historisk helhet, för att många föremål, foton och texter som finns här på museet, det kommer från bättre bemedlade personer. Men om man då tar in material från Folkrörelsearkivet så blir det en mer demokratisk och rättvis bild av historien. Det kan ju låta lite rosenrött det här med samarbeten också, men det finns ju utmaningar förstås. För oss med arkiven så kan det ju väldigt uppenbart vara så, ja, men vissa gånger så finns inte det här temat i vår arkiv. Sandra jobbar mycket med forntid i utställningen, där har jag liksom inte så mycket arkivmaterial från forntiden eller fram till 1700-talet. Vi har inte så gammalt material här. Men samtidigt så är vi ju uppfinningsrika, så att man kan ofta hitta kopplingar ändå och skapa tillsammans om man vill det verkligen. Nästa utmaning till exempel som jag har är att jag ska göra en barnverksamhet när museet inviger sin nya byggnadsvårdsutställning. Så då handlar det ju om att hitta kartor och ritningar och sådana saker och skapa någon barnverksamhet utifrån det, tänker jag. Ja, men en sak är ju också när programidéer och tankar som inte rör lokal historia, så kan det bli svårt för mig som arkiv. För det kan ju förstås vara så att museet gör utställningar och har verksamheten som inte är kopplad till just den lokala historien. Det kan ju vara någon utställning som är på vandring till exempel, som inte jag kan koppla direkt till arkiven. Så att alla samarbeten passar inte, men många. Ja, nästa. Då ska jag fortsätta där. Ja, jo, arkivet har ju, alltså jag har bara halvtid kan man säga att lägga på arkivpedagogik. Så för mig är det ju att jag har mindre personal och mindre tid, så är det ju. Men samtidigt är ju ett samarbete A och O för att få det att fungera. Museet har ju då 100% tjänst som museipedagog, vilket också är alldeles för lite i och med att vi också har de här tre kommunerna. Så har jag ju också, när jag är bara halvtid om man säger så, så är det svårt att göra något med kort varsel, eftersom min andra del av tjänsten oftast är upptecknad i kalendern. Och sen är det här att vi som litet arkiv med också ett väldigt konstigt namn har alltid haft svårt att synas och bli förstådda. Så att när man samarbetar med en större aktör är det ju väldigt lätt att de flesta tror att det är allt det museet som man gör. Så för oss är ju en utmaning att vi ska bli synliga i det här samarbetet. Och det är ju en ständig utmaning, för även hur mycket man skriver och berättar om det, så tror alla ändå att allt är museet. Så är det mycket här på Nordanå. De flesta tror att hela Nordanå är museet. Så att det är något vi alltid jobbar, alltså kommunikationen. Sen har ju museet kommunikatörer, och det har ju inte jag på arkivet. Så det är också en utmaning att få det här att fungera, att vi är två olika parter i samarbetena. Men styrkor då? Det är klart, våra huvudmän uppmuntrar ju det här samarbetet. Det är vi väldigt glada för, att de vill att vi ska samarbeta. Och ur arkivperspektiv så är de ju medvetna om att vi har svårt som arkiv, små arkiv, att nå ut till bredare målgrupp med egna krafter. Och jag upplever ju att Region Västerbotten, som är vår största bidragsgivare, både museet och oss, de är tydliga med att de vill vikten av att samarbeta mellan institutionerna och samhället och föreningslivet också. Och även i Skellefteå kommun, kulturnämnden, vill att det ska samarbeta. Sen hur mycket de vet om att vi gör det, det är lite svårare.
Ja, och för museets arbete med externa aktörer, det ser vi väl oftast alltid som en vinst. Då det bara är jag som pedagog och tillsammans med andra kan man göra mycket mer. Nu gick jag en bild för fort. Jo, vi satt, ja, just det, vi var inte riktigt klara. Nej, men det vi vill trycka extra mycket på att det blir väldigt bra innehåll, tycker vi, när man har arkiv och museum. Att det blir, vi har lättare att göra bra program med bredd. Så. Ja, och vi har ju de här kontaktnäten som är, ja, men kommunens kulturverksamheter som är lätta att samarbeta med. Ja, men bibliotek och teater, och på Folkrörelsearkivet finns det ett bokbinderi. Det finns en scenografiskola i en bit utanför Skellefteå här. Och så kommunarkivet finns också. Och länsteater. Mm. Så våra framgångsfaktorer då? Ja, vi tycker båda två att samarbete ska vara enkelt och kravlöst, för att det handlar ju om att vi ska lösa våra vardagsproblem. Inte för mycket möten. Och därför har vi också tryckt på att i de här fallen så jobbar vi projektfritt. Alltså det viktiga här är ju att vi ska bara göra. Alltså projekt har jag jobbat jättemycket med, och det kan verkligen vara bra och vara bra, behövas för utveckling. Men för oss så löser de här enkla samarbetena som vi gör att vi inte har så många steg emellan varandra, eller att vi bara kan höra av oss enkelt på mejl med våra problem och funderingar. Det löser ju vi våra vardagsproblem. Nu ska vi se. Jag hade en till, ja. Jo, och så att erfarenheterna finns i huset, som jag sa. Att vi använder oss av varandra, att vi är ganska orädda, då vi vet att det har gått förut att samarbeta mellan olika kulturformer. Det ska gå igen. Mm. Ja, men jag tycker att vi nyttjar varandras olikheter och nätverk. Vi kan olika saker och ha olika erfarenheter, men vi enas kring uppdraget. Och så är vi duktiga på att dela med oss, och vi är prestigelösa och hjälper varandra. Ja, liksom låna material och bolla med idéer eller ge varandra idéer. Mm. Ja, men det kan ju faktiskt vara så att du eller jag kommer till varandra. Nu har jag det här på gång. Har du någonting? Och så kanske jag har ett färdigt material. Då får du låna det, självklart. Så slutsatsen här då ska vi bara komma till innan vi är riktigt klara. Sista bilden. Där är jag. Menar att möta en gemensam målgrupp kring kulturarv för barn och unga i skola och fritid. Det är ju liksom vårt samarbetes slutsats. Och att samarbete skapar en mer demokratisk bild av historien, tycker vi. Helt enkelt blir det också bättre för besökaren när man samarbetar. Mm. Det var väl det vi hade. Ja, tack för oss. Och tack för att ni lyssnade.